Da jeg var liten, spilte jeg skikkelig mye PlayStation da. Ikke så mye lenger da, men alltid litt gøy da. Det siste spillet jeg spillede, det var da jeg var 16, og det var Mortal Kombat. Jeg har vitterligt intet forhold til gaming. Jeg tycker det ska bli spännande, för jag har ju velat testa det. Men ja, det är jättesvårt att veta hur det kommer kännas. Mä en voi luvata, että mä oon näissä VR-peleissä kauhean hyvä, mut tästä tulee varmaan hauskaa. Näyttää aika futuristiselta. Wow! Gud, jag är under vatten. Jag ser liksom allt. Wow, det är verkligen... verkligen verkligt här. Det där sker, det är jag dypt förvirrad. Det här är som gamla dagar när jag står på ski där. Fett. Åh, jag stack ham. Vad fan är detta? Hyvi. Toivottavasti mikään ei pelastuta mua täällä. Oh my, that is scary. Nej! Hvor er det realistisk, det er ordensvagt. Mitä? Mitä? Op sidste bakke nu! Wow! Jævlar! Oi! Kiva! Det var rimelig heftig, det der grønne der, ass. Jeg har det som om, jeg har lavet en workout. Det er virkelig underligt. Det er veldig gøy. Altså, jeg følte, jeg var i spillet, liksom. Jeg vet ikke, om jeg er her nu på riktigt, eller om jeg er fortfarande kvar der. Det er spennende. Altså, fyld virkelig en stol lige der. Joo, melkoinen kokemus kyllä. Tässä oli kaikki efektejä tälle, mutta nyt tää on vaan tämmönen. Oi, jag tror det virkar som det skal. Wow. For the players.